kväll och välkommen till Aktuellt. I veckan har vi sett flera exempel på det nya fenomenet lärarrappen. Fenomenet har spridit sig som en löpeld genom Sverige de senaste månaderna. Vi har bjudit in två gäster som har god insyn i skolans värld, där denna nya trend har delat Skolsverige i två läger. Jag säger välkommen till Thomas Lillpip Kretzel, frilansande lärare från Rinkegård. Och även till dig Elin von Hamilton, lärare och skoldebattör från Lidingsholm. Och vi börjar väl med dig, Elin. Ja. Vi har länge nog nu observerat detta nya fenomen i skolan, lärarrappen. Vi har suttit lugnt i båten. Vi vet alla att detta är, eller förhoppningsvis i alla fall kommer att vara, en fluga. En insekt som snart blir bortviftad. Den kommer snart flyga sin väg, men icke. Nu sätter vi ner foten. Nu tar vi fram flugsmällan. Vi har fått nog. Ja, här har ju du... Som förespråkar lärarrappen, du är helt inne på fel spår. Dina argument bygger ju på att eleverna ska vara i skolan, eller snarare att de ska gilla att vara i skolan. Skolan ska inte gillas. Det vet både du och jag, herr Kretzel. Barn ska pinas. Barn ska gnälla på skolan. Barn ska härdas. Utbildning ska inte vara roligt. Utbildning är allvarligt. Härdas? Pinas? Har du läst styrdokumenten? Alltså i vårt uppdrag ingår att vara pedagoger, att lära ungdomarna mänskliga rättigheter. Det har med demokrati att göra och med människovärde. Alla ska tycka om varandra, vi är ju alla lika och därför är rappen, och det där, rappen är en viktig del av det hela. För det är själva symboliken för allas lika värden och hänsynstagande. Vi har också skickat ut Aktuellts egen reporter på stan för att ta pulsen på ungdomarna själva. Över till dig, Morgan. Ja, tycker du då att lärarrapp är till någon nytta? Ja, det skulle jag säga, för då kan man få mer hjälp. Vad är det då som lärarrapp egentligen kan hjälpa dig med? Ja, det beror ju på vilket ämne det är liksom, men... Att komma framåt är det man försöker lära sig, och om man har fastnat så hjälper de en på traven för att förstå vad man ska göra liksom. Hur har detta då påverkat dig? Jag tycker det har påverkat mig väldigt positivt. Jag har känt det gett mig bra effekter, eller positivt. Så. Och hur har detta hjälpt dig då? Om det finns inget enkelt att säga, bara positiva effekter. Har det varit tydliga fördelar för dig till och med? Ja, men det skulle jag säga. Vilken betydelse har det här haft för dig i ditt liv? Det här har varit det största som hänt i mitt liv, och jag är så lycklig att detta har skett. Det är mycket lycka. Nej, jag stör mig så jävla mycket på det. Alltså, det passar mig verkligen inte i smaken. Alltså. Du verkar faktiskt till mig riktigt arg. Ja, det ska jag verkligen påstå. Nej, det är inte min smak. Ska man till och med göra detta förbjudet, tycker du? Ja, det tycker jag verkligen. Jag hatar det starkt. Till alla de som håller på med detta i Sverige, vad skulle du vilja ge för meddelande till dem? Ja, det är psykopater. Ja, tusen tack, där hör ni. Då står jag alltså utanför Aspero friskolor i Halmstad och har träffat elever. Tillbaka till er i studion. Tack, Morgan. Ja, Elin, vad säger du? Har du någon kommentar till det här? Ja, självklart. Jag önskar ju lyfta ännu en aspekt på lärarrappens vara eller icke-vara. Nämligen följden av att elever är i skolan. Och att de gillar att vara i skolan. Risken, jag säger risken, inte chansen. Det är ju att eleverna blir allmänbildade. Vill du, herr Kretzel, handen på hjärtat, verkligen att våra barn, dina och mina, alla barn i Sverige, ska bli allmänbildare? Vill du att de ska fundera, resonera, analysera och kunna se igenom systemet? Detta är konsekvensen av att de lockas till skolan. De kommer inspektera oss med lupp. De kommer syna vår bluff och därmed bli smartare än oss. Vill, herr Kretzel, verkligen detta? Alltså, att eleverna skulle bli smartare av rapp, det stämmer inte. Det vet både du och jag, fru von Hamilton. Titta bara på all den andra rapp som finns lite här och där. Målet är att eleverna ska lära kännas efter och känna sig själv, sin väg till sitt inre. Rappen som en mycket högstående kulturform får eleverna att växa som människor. De lär sig genom rappen i allmänhet och genom en speciell utformad lärarrapp i synnerhet, att ta hand om varandra, att värna om varandra. Rappen är själva symbolen för fred på jorden.
Nej, du gräver din egen grav. Vi får dra ett streck i denna diskussionen för idag. Det verkar som ni står långt ifrån varandra i frågan. Tack för att ni ville komma. Tack. Jag svär på min mamma, vet vad du kan hamna. Tiden du har på dig är det hon inte anar. Ej, du lever, du vandrar där du vandrar. Ser du till och gör du när du samlar. Du ska läsa nu, böcker, artiklar och sånt, för att lära dig något, släpp din själv nu, kom ner. Ja, flipper det. Yeah. Hänga med i plugget. Tjena, du är på hugget. Vill inte vara för sent. Hålla deadline. Du vill inte vara sen. Hålla deadline. Jobba lite var dag. Tjena, du är glad. På flytt. Slippa jocka av snut. På flytt. Ej, fettmannen. Ej, alla gussar och brär. Satsa på plugget och du bara ler. Vill inte få för sent. Hålla deadline. Maxa sitt i, känna sig fri. Inte vara sen. Hålla deadline. Inte vara sen. Hålla deadline. Check out att konsta. Baxa av på provet. Ej, klapp på axeln av Aina, fett. Högsta betyget, Shono. Vill inte vara sen. Hålla deadline. Du vill inte vara sen. Hålla deadline. Jobba lite var dag, känna dig glad. På flyt. Slippa jagad av snut. På flyt. Inget som rättas verkar nå er, då är inget att sätta. Två år, kom hit i ditt prov, det är rätt att skratta åt fel svar inne i E3, alla är sura. Men jag vet hur ni ska klara betyga och räknar upp sätt, men ni bara yra. Fråga mig bror, jag vet varför och Lisa, ge mig en chans. Hej, du är bra, jag är maka, du ska göra allting som jag sa. Mobilen hos mig, för jag vet vad ni ska. Tre år, undrar hur man gör, men ingen fara, låt det vara. Så för nu är jag tillbaks, jag är 10 elever, fråga Jika. Ett och ni kan, om ni vill, snälla lyssna. Varit trött på mobiler och nocko. Jag är på G, massa studietips. Säger samma gamla vanliga. Plugget fixas inte automatiskt, va? Gör ni planer, va? Dyker upp med tekniken, ger ni studiehack. Säger samma gamla vanliga. Plugget fixas inte automatiskt, va? Gör ni planer, va? Dyker upp med tekniken, ger ni studiehacks.